Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Tre Canali öppnar fort. Är på väg att ta hand om ledningen utifrån nummer 5 Iso Sisu och 6 Global Delayed. Där bakom sedan nummer 1 Aronia. Där finns också nummer 2 Dogleg. Leder ju 3 Canali före 5 Iso Sisu, 6 Global Delayed, sedan 1 Aronia, 2 Dogleg. Där bakom sedan nummer 9 Always Pleasure. Leder ju 3 Canali på väg upp till passering 500 meter efter 1.09,8 före 5 Iso Sisu, 6 Global Delayed, sedan 1 Aronia och nummer 2 Dogleg. Där bakom finns 9 Always a Pleasure. I andra spår sedan 10 Global Difference, invändigt 7 Be a Winner. Sedan är det 12 Sunrise, 11 Shake, nummer 8 Farbror Melker och 4 Extreme AF. Hästarna ska strax ut på sista bort långsidan med 3 Canali i ledningen. I andra spår 6 Global Delayed i ryck på ledan nummer 5 Iso Sisu. I andra spår sedan nummer 2 Dogleg. Och så kommer attacken från nummer 9 Always a Pleasure. Samtidigt når man 1000 meter på 1.12. Nummer 3 Canali, nummer 6 Global Delay. Där kommer 9 Always a Pleasure. Rygg på ledan finns 5 Iso Sisu. I spåren också nummer 10 Global Difference mellan hästar nummer 2 Dogleg. 3 Canali, 6 Global Delay. Längre ut nummer 9 Always a Pleasure. Rygg på ledan 5 Iso Sisu. Galopp för 10 Global Difference. Nummer 3 Canali, 6 Global Delay där framme före nummer 5 Iso Sisu, 9 Always a Pleasure. Hästarna inne på upploppet. 3 Canali, 6 Global Delay, 6 Global Delay har kopplat greppet, så kommer nummer 9 Always a Pleasure. 6 Global Delay, 3 Canali försöker komma tillbaka. Här kommer också nummer 9 Always a Pleasure, men invändigt nummer 3 Canali. Diskvalificerad nummer 10, Global Difference.